När man hör spelljudet i... det är lite sikt. Och det här, mina damer och herrar, är en så kallad wobbling. Det är en väldigt avancerad teknik som involverar att du grabbar motståndaren och gör en desync så att du gör motståndaren för att smack. Den är väldigt effektiv, för motståndaren, utöver att inte kunna göra smack, blir väldigt saltiga i många fall. Och salt gillar vi. Nej! Det gillar vi mycket. Ah, okej. Okay. Oj. Är det lugnt? Det var inte meningen. Oh, wow, du... Oj, det var imponerande. Vad sa du? Det var imponerande. Här BMar jag och pausar. Det var riktigt Du får för det här stocken. Ska jag säga vad? Det är nya winner game. Åh, jävlar, jag är död. Bullshit! Ofta har någonting som kan döda mig på låg procent. Det är så orättvist. Jag önskar jag hade det. Så orättvist. Ska jag göra? Åh! Just det! What? Nej! Det här är vad vi kallar för... Oh! Åh jävlar, jag såg... Jag skulle hålla på BM, alltså det hände inte det. Sådär. Kom ut med händerna uppe. Oops. Jävlar. Bra. Det här är vad vi kallar rättvisa. Det är när man wobblar någon nästan 4 gånger. Sen vinner man matchen. Och sen misslyckas man med att avsluta för man är ben. Kom då. Vad ska jag göra? Ska du döda min hand? Nej! Vad fan? Vad? Va? Nej! Vadå? Vad är problem? Försvunnit? Är du klar? Var det salt i random? Oj. Ja, det var det. Vi tar det. Ja, vi kör den. Jo, alltså måste... Nej, kan inte du vara scrub istället och inte kunna DC? Nej, alltså testa det en gång, det var inte riktigt min grej. Okay. Det är roligt att inte vara scrub. Det är min opopulära opinion. Jag vet att de flesta andra brukar sträva efter någonting. Super recovery! Vad ska du göra? Ja. Kom då! Ja, jag är så grym i alltså. Snyggt! Nej, nu! Oj! Det var inte nej, nu vet du vad! Nu är det slut på dina otyg här.
Nej! Va? Va? Har du längre grab än Mars? Vad fan var det där? Alltså, det är ju när du missar grabben så är det. Det är en gamla tekniken att lyfta sig framåt när du är klar. Ja. Vad ska jag göra? Jag är beredd. Visst, det var den. Hämnas mig! Kan inte counter grab! Nej, Blizzard var väl... Vi bara hoppa ur den, styr upp och hoppa. Okej, okay, sorry. Är du klar med det eller? Gejs.